Hej och välkomna till årets upplaga av LTHs julkalender. Har du funderat på hur en mikrovågsugn fungerar? Eller varför en segelbåt kan segla mot vinden? Eller har du kanske noterat att du väger mindre på morgonen? Och vad beror det på egentligen? För det är just den här typen av vardagsmysterier vi kommer lösa tillsammans med er under den här säsongen. Och den första frågan vi ställer oss är om vi verkligen kan känna om någonting är kallt. Jag har gått runt och frågat folk om vilken av de här två sakerna som känns kallast. Det här är en plexiglasbit som är plast och det här är en metall, det är en aluminiumbit. Jag har bett folk hålla det i handen och verkligen känna vilken som känns kallast. Kläm på dem riktigt. Vilken är kallast av de här två? Den här känns kallast. Den känns kallast. Ja. Om du får testa också. Mm. Den känns kallast. Så vi är helt överens att den känns kallast? Ja. Ja, så den känns ju kallast. Ja. Mm. Så då är ju den varmast. Ja, för känslan. Men, för känslan? Ja, men de är antagligen lika varma. Den. Du är helt säker? Ja. Jag har en termometer. Jaha. Så vi kan ta och mäta temperaturen på dem. Så vi mäter. Han är mäter i den röda pricken. Ja. Vad står det? 18,9. 18,9 grader. Och den här? 17,7. Ja, det är så. Så den är ju... Den är lite kallare än den. Jo, men det känns... Den här känns kallare. Så den är just nu varmare än den. Ja. Metallbiten känns ju kallast. Men som ni såg på termometern så var de ju ungefär lika varma. Tanken var att de skulle vara rumstempererade båda två. Men varför känns den här då så mycket kallare? Men är inte det ganska psykologiskt? För jag tänker att här tänker man så här, metall, det är liksom lite kallare. För det är metall. Det är metall. Och plasten lurar lite. Vad är det som lurar med plasten? Det blir kanske mer luft i. Nej, inte luft. Eller vad kan det vara? Det har ju en helt annan värmekapacitet med metallen. Ja, men, ja. Nej. Men jag tror också metall leder värme bättre, så då drar den värmen från handen. Precis, det är faktiskt det som händer. Så du har en, det är inte bara psykologiskt, utan du har en fysikalisk förklaring också. Det beror på att du har bättre värmeöverföring från metallen än vad du har från plast. Precis, så vad är det faktiskt du känner? Det är energiförlusten från mina händer. Helt rätt, helt rätt. Så vad som händer när jag håller i metallbiten, det är att värmen i min hand, den stjäls av metallbiten och går in i metallen. Och därför blir jag av med värme och känner mig kall. Vad tror du händer om jag lägger en isbit på var och en av dem? Så nu har vi då en isbit på metallbiten och en isbit på plexiglasen. Den smälter ju som den bara... Som, ja. Väldigt, väldigt fort. Det är påtagligt mycket snabbare. Ja, absolut. Oj, nu börjar det gå ut för här. Vad är det jag kan hålla i? Varför blir det så här då? Det måste vara någon friktionsgrej. Nej. Är det friktionen? Nej, det är inte friktionen. Är det... Jag vet inte. Om den är kallare så borde ju den vara is längre än den. Ja, på det sättet. Men den skillnaden är för liten. Men överföringen här går fortare. Så det... Kinetiken slår. Det är det man tror. Den här var ju kallare. Alltså, det är mitt. Det är min huvud liksom. Ja. Du sa svaret innan. Ja, okay. Du har precis rätt. Att det leder. Det leder värme. Metallen leder värmen. Den leder värmen från din hand. Han snor din värme. Och då blir den varmare snart. Jaha. Isbiten är ju fortfarande kall. Det blir kallt precis den i ytan. Som, den isolerar bättre. Precis, ja. Precis. Jag blir jätteblöt. Jag kan ha det. Trots att vi tyckte att den här kändes kallare. Så smälter den isbiten. Så mycket snabbare. Ja. Så nu har den där så sjunkit i temperatur. Så den har sjunkit. Kanske 19,2. Ska vi mäta igen? Ja, gör det. Vi får se. Hur mycket de här... Där får jag. Men vi kan... 6,4. Så den har sjunkit 4 grader. Det gick fort. Ja, det gick fort. Vad som händer i metallbiten är att värmen i metallbiten och framförallt värmen i min hand, den leds upp i metallbiten och värmer upp isbiten väldigt snabbt. Som ni kan se, den här är snart smält medan den här är knappt har märkt någonting. För i plexiglasbiten då stannar min värme kvar i handen. För den plexiglasbiten har väldigt låg värmeledningsförmåga.
Så vad vi kan känna har egentligen ingenting med att göra med temperaturen på föremålet, utan snarare vad som händer när vi rör den. I det här fallet då blir vi av med så mycket värme för att metallbiten leder värme väldigt bra. Vi är ju väldigt dåliga på att faktiskt känna om någonting är kallt eller vad. Ja. Utan det vi känner är bland annat den här värmelinjen. Det är hur snabbt, hur mycket värme vi blir av. Ja. Inte temperaturen på själva föremålet. Det är faktiskt verkligen svårt att känna om någonting är varmt eller kallt. Absolut. Acetona bort sitt nagellack så blir man ju väldigt kall, ja. Så vad är det som händer där? Det är väl att värmen går åt för att avdunsta den här acetonen. Vi har ju en övergångsenergi när vi har en fasövergång från då vätskeform som aceton är i flaskan till gas. Ja. Och då krävs energi för den. Och då tar den ju energin från vad som helst.